Vad heter du? Jag heter Ola. Vad ska du sjunga? Um, du kan gå in i väg med Håkan Hellström. Folk viskar om oss. Se ser att vi inte hör ihop. Jag bryr dig inte om dem. Jag tittar rakt fram, inte runt om. Ser in i mina ögon. Vi kan gå vår egen väg Vi kan gå vår egen väg Jag är en röst, röst i regnet som aldrig slutar Jag är en sång på dina läppar En klassiker hon Tack. Du har en bra röst, men tyvärr så ser jag inte artisten. Jag vet inte vad Ralf säger. Men... Jag, Nej, jag ser inte heller någon artist. Jag en, hör... En, alltså, jag har en bra röst. Ja. Och eh, i en kör. Varför inte? Tack för att du sökte. Okay.